Mjällbys centrallinje består av målvakten den rutinerade Mattias Asper, hemvändaren Tobias Gran och den store målskytten Marcus Ekenberg som i förra matchen gjorde 3 mål. Imponerande det. Mattias Asper, du har varit med alltså under lång tid. Hur mycket styr du över de andra? Jag försöker göra så mycket jag kan, men de lyssnar inte alltid. Ni kanske saknade Patrik Rosengren i centrallinjen, men mittbacken kom inte till start idag, detta på grund av skada. Djupledsboll till Mustafa El Kabir, holländare med marockanska rötter, men avslutningen är inte den bästa. Mjällby frispark i den 15:e matchminuten, bollen når, ja just det, Marcus Ekenberg, och 1-0 för Mjällby. Ekenberg, han uppträdde med ett stort självförtroende matchen igenom. Det var 2 lag i den här matchen som verkligen ville spela fotboll. Örebro kom ofta runt på kanterna som här, Samuel Vovoa. Passningen är perfekt till dansken Kim Olsen, men vilken superräddning utav Mattias Asper. Titta här. Asper var bra matchen igenom, precis som Tobias Gran och Marcus Ekenberg. Den sistnämnde får bollen här. Utmanar och skjuter och han gör det bra. Bollen touchar ribban, Marcus Ekenberg. Och mannen bakom Mjällbys framgångar är utan tvekan Peter Svärd. Det är inte många som har chansen att komma till Sydafrika VM i sommar ifrån Allsvenskan. Men en av dem uppträder här. Det handlar om amerikanen Alejandro Bedoya, 2 landskamper hittills i år för USA. Straffsituation. Är det straff eller inte? För Hans Osiako. Gran ligger hela tiden rätt på mittfältet. Han bryter här. Det uppstår en 3-mot-2 situation. Till vänster om honom finns Marcus Ekenberg. Han får också bollen. Möjligtvis att han kommer lite för nära den duktiga målvakten i Örebro, John Alvbåge. 1-0 i paus. Mjällby är hett. Du är superhet. Du är medveten om att det kommer pratas mycket om Marcus Ekenberg nu. Ja, men det är bara roligt när det rullar på så här och får göra lite mål. Och vi skapar många chanser och vi visar att vi vågar spela fotboll, hålla i bollen. Utan, vi sjunger inte bara, utan vi spelar vårt spel. Örebro har mycket boll i den andra halvleken men har väldigt svårt att skapa klara möjligheter. Det här gör ändå Nordin Gerzic riktigt bra. Kim Olsen så nära att han kvitterar. Det är ingen tvekan om att Tobias Gran är en av de stora profilerna i årets allsvenska. Han ger och han tar, och det är inte alltid han får frisparkar med sig. Det borde han haft här. Örebro och Mjällby har aldrig tidigare mötts i allsvenskan. Andra bollen når här Nordin Gerzic. Skottet är bra men inte tillräckligt bra. Det är en knapp kvart kvar när följande händer. En av få möjligheter för Mjällby i den andra halvleken. Hörnan når Robledo. Andra bollen går till Mustafa El Kabir och det är minsann 2-0 för Mjällby. Mjällby vinner också med de siffrorna och har tagit 7 poäng på 3 matcher och har inte släppt in ett enda mål hittills i allsvenskan. Nej, det har väl varit nästan över förväntan för försvarsmässigt, men vi spelar som sagt stabilt och vet ungefär var vi ska positionera oss och sådär. Så vi har lyckats jättebra än så länge. Har du varit bättre? Det vet jag inte, men jag känner att jag utvecklas hela tiden och har tränat ganska bra under lång tid nu och känner en bra trygghet i Mjällby, så att det känns jättebra för min del också.